Conny och Anki hade bott tillsammans i många år. Det framgick av rapporten som lades fram igår. Conny svarar väldigt sällan på sin telefon. Det var inget Anki tänkte på, så hon sa aldrig ifrån. Hon var misstänkt och sannolika själv. Anki hittar sitt kontokort i Connys ytterrock. Deras silvervita kombi försvann i en krock. En dag när Anki tittade var smyckeskrinet tömt. Det var allt hon hade sparat ihop, allt hon hade gömt. Hon var misstänkt och sannolika själv. Anki gav sig ut på kvällen för att se sig omkring. Hon hamnade på pantbanken, fick syn på sin ring. Anki letade hela natten, hon gick från bar till bar. Frågade alla efter Conny och fick olika svar. Hon var misstänkt på sannolika skäl. Hon hittade Conny i gryningen på ett rökigt fik. Du är en tjuv och bedragare, hördes hennes skrik. Conny tog upp en revolver, Anki en pistol. Det föll ett skott, sen blev det tyst till dess att tuppen gol. Hon var misstänkt på sannolika skäl. Conny och Anki hade bott tillsammans i många år. Det framgick av rapporten som lades fram igår. Hon var misstänkt på sannolika skäl.